Vampyrjakten är ett barnspel för 2-8 deltagare från 5 år och uppåt med en speltid på 30 minuter där spelarna befinner sig i Draculas slott och måste försöka få tag på en nyckel från kapellet för att lyckas ta sig ut. Varje spelare väljer varsin spelfigur och placerar denna på en av de 8 gröna portarna som finns på spelplanen. Därefter börjar någon med att slå den nära tärningen och får förflytta sig exakt lika många steg som antalet prickar på tärningen visar. När figuren har gått färdigt är det dags för Dracula att förflytta sig och den aktive spelaren slår då tärningen en gång till och förflyttar istället Dracula lika många steg som tärningen visar. Därefter blir det nästa spelares tur i turordningen att få börja med att förflytta först sin egen spelfigur och därefter även Dracula. När spelarna, eller Dracula, hamnar på en av de här lila dörrbrickorna så får man vända på denna. Här försöker spelarna att leta efter en fackla så att man med hjälp av denna kan ta sig in till det mörka kapellet och därefter få ta på den här nyckeln. Nyckeln är ett krav för att man ska kunna låsa upp en av de gröna portarna och faktiskt ta sig ut från slottet. Spelarna kan dock även finna andra saker under de här dörrbrickorna. Det finns falluckor som gör att när en spelare hamnar där så tar man sig direkt in till kapellet. Blodfläckar gör att spelaren som hamnar här måste stå över sin nästa tur och den här vitlöken gör att en spelarfigur som står där är skyddad från både Dracula och andra figurer som är vampyrer. Dracula får däremot gå en extra gång om han hamnar på blodfläcken men tvingas stå över sin nästa tur om det istället är vitlök som han hamnar på. Om en spelare skulle bli tillfångatagen av Dracula så förvandlas denna till en vampyr och då är målet för honom eller henne plötsligt inte längre att försöka ta sig ut från slottet utan istället att bita de kvarvarande spelarna så att dessa också blir förvandlade till då vampyrer. Varpå den personen som lyckas bita den sista kvarvarande spelaren är den som vinner spelet. Annars gäller det som sagt för spelarna att försöka först och främst få tag på en fackla, därefter ta sig till kapellet och hämta en nyckel och så kan man springa hela vägen till en av de gröna portarna för att ta sig ut från slottet och vinna.